Tinnova Wood Base Oil är det första steget i vårt systemtänkande vad det gäller fasadmålning av trä utvändigt. Man har stort sett bara en chans på sig att lägga en olja under färgskiktet som man sen vill ha som slutskikt. Och det är när virket är alldeles nytt. Så har man chansen så ska man försöka lägga Tinnova Wood Base Oil över hela ytan. Tinnova Wood Base Oil är ett skydd som ser till att det blir mindre ruta och mindre sprickbildning i din målade fasad. Andra steget i vår systemmålning är att man lägger på en grundfärg. Och grundfärgen vi använder det är en produkt som heter Tinnova Primer Exterior. Grundfärgen fäster bra i underlaget och det ger en mättande yta för nästa behandlingar. Och alla de färgerna vi har som är vattenburna akrylater eller vattenburna teklasurer så måste man ha en grundfärg för att få vidhäftning till underlaget och därigenom få det långvariga skyddet som vi önskar oss. Vi har bestämt att vi ska bara ha vit grundfärg. Pigmenterar man en grundfärg så får man sämre vidhäftning och framförallt så får man en vattenkänslig yta. Vill man ha ett livslängd på 12-14 år eller 16 år som vi har på vissa produkter så gäller det verkligen att man målar systemet och i systemet ingår en grundfärg. Diskmaskinen som vi har använt för att grunda med Tinnova Primer Exterior. Den har den stora fördelen att du kan köra bredder upp till 155 mm i maskinen. Och den målar tre sidor automatiskt. Och det är tre sidor vi rekommenderar att man ska måla när man målar träfasader utvändigt. För att spara tid och spara kroppen så är det väldigt effektivt att jobba med diskmaskiner. Nästa steg i systemet är att nu ska vi lägga första strykningen av toppfärgen. Och det gör vi även i listmaskinen. Så nu målar jag tre sidor med hjälp av listmaskinen så att jag har sen bara en strykning kvar när väl virket är uppsatt på plats. Nu när jag har fått upp panelen på plats så ska jag börja använda en rulle och en pensel för att påföra färgen. Och det enklaste sättet är alltid att påföra med rulle och släta ut och jobba in färgen med en pensel. Och beroende på tjockleken och bredden på virket så får man anpassa penseln därefter. Den finns ifrån 70, 100 upp till 120 bredd beroende på hur stor panel du har. Den nya produkten One Supertech har den fantastiska egenskapen att det är en självrengörande färg. Det innebär att produkten kommer att självtvätta sig genom det unika bindemedel vi har i produkten idag. Det är en helakrylat som vi då använder för att få fasaden med den längsta livslängden vi kan få. Så vi räknar med om man gör en systemmålning att den håller upp till 16 år. Och det gäller kulör, glans och vidhäftning. 16 år låter otroligt ibland, men gör man de behandlingarna som vi gör i vårt systemmålning med oljning, med grundning och sin två toppstrykningar. Alla tester vi har gjort är faktiskt akrylaten den produkten som håller längst. Det nya också med One Supertech är att det har en self-cleaning-effekt i den. Det gör att den håller sig renare mycket längre än vad vanliga akrylater gör. Så då kommer regnet och din lilla tvätt kanske hjälpa till att hålla fasaden renare än vad den någonsin varit innan.